Ja, hej hej och välkommen till Figg & Whip och ett helt nytt avsnitt av Stickfight. Ja, yeah. Idag ska Whippet få smaka. Oh. Orm! Du är orm! Nej, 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 nej. Jo, då har du visst. Nej, vad fan skjuter jag ut? Det här är illa. Nej, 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 nej! Woho! Nej. Jo! Jävla tur du har. Ja, oh, nej. Det jo, har jag aldrig. Det har du. Hej, from punk. From... det där är dumt, det där är dumt. Det där var ju riktigt jävla dumt faktiskt. Hej, hej, åh skabbetrapp. Hej, hej. Jaha, det här jag smattrade, gjorde börjar inte bra alltså. Jo, det börjar ganska bra för mig faktiskt. Ner med den här fort som fan. Jag gillar inte det här vapnet alls faktiskt. Inte heller. Bam. Vänta. Nej, nej, ge hit. Bam. Nej, varför kan jag inte skjuta med min? Varför kan jag inte skjuta med min? Varför kan... För jag trycker på höger musknapp, det här var illa. Varför skjuter du med höger? Jag vet faktiskt inte, jag har spelat för mycket skitspel. Åh! Aj! Aj. Ohoho, GG easy. Sluta nu! Nej, inte den här skitbanan! Hopp. Nej, jag säger då det. De här jävla banorna, de är helt värdelösa. Det är nog mer, inte banan, det är fel på i det här fallet. De här banorna... Oj. Nu fick du de här banorna när man bara kan... När man, du vet, bara kan stå still och... När man dör efter... Eftersom det, man ramlar... Fuck it, jag gillar inte de här banorna! Du vet vilka, precis vilka banor jag menar också. Roy? Nej! Oh. Det gillar vi. Lite lava sådär. Mm. Mr. Lava Lava. Mr. Lava Lava. Ja, kul. Oj, herregud. Hej. Hej då. Varsågod. Tack. Nej! Aj! Den är min... Aj, men sluta nu! Ja, bullet you dutten då. Du? Är efterläggdags för Whip? Aj! Den satt den i skulle, du. Fucking spjut i ögat! Oj. Det var den här du sputade själv. Aj, oj. Hopp. Nej. Aj, det där är inte nej, varför skjuter jag med höger? Vi ska... Det är dålig. Fan, vad tur du har det. Jag försökte jag leka lite med det och vad jag får för det. Inte någonting. Inte ett skit. Hoho, ice klingklong. Ja. Hejdå. Ha! Alltså, jag kan inte sikta! Nej, det har vi väl etablerat tidigare. Ja, men fucking, det borde ju rimligtvis skjuta dit man siktar. Med musen. Men gör den det? Nej! Oj. Nej! Nej, sa jag! Oh. Girl power! Okej. Okay. Jag vet inte varför jag sa så faktiskt. Nej, det vet jag inte. Jag tar tillbaka det. Det är ganska ofta det sånt händer. Du bara säger saker och... Oh shit! Ja, det är det. Flyg härifrån då, din fula flyga. Fluga. Flyga. Illa! Illa! Oh, den nej. Där vill jag ha. Ja, jag vill... Så dålig du är! Sluta. Det är som att kasta godis i en avgrund och du hoppar efter den. Flomp, flomp, flomp. Åh jävlar, du deflektar min flomp. Ja, yeah. Flytta på. De här jävla melonerna får sluta åka nu. Nej, hur kom den upp hit? Fan. Den bara hoppade upp till mig i masken. Ja, den var sugen på lite whippet kött. Sur mask. Åh, vad gott. Det gör du. Sluta med det där! Falskt! Falsterbo Horse Show. Falsterbo Horse Show. Och hej, balsamvinäger på dig. Oj, det är gött. Sådär. Jag ska hälsa balsamvinäger i ditt öga. Reducerad ba... Balkongmoste. Oh. Hello. Nej, det här är inte bra. Nej, idiot! Varför kollar jag på dig? Det är som att kasta godis på svin. Åh, inte bra människa. Nej, jag faktiskt inte. Jag är lite hes i halsen. Ja, nu har man massa is. Flytta. Ja, du, satan, vad hände där? Ja, du sköts ju under kedjan. Ja, men iskuber. Det var världens sämsta kedja jag varit med om. Ja. Ta den här. Så är det... Aj. Nu tycker jag du är väldigt pass. Väldigt på här, faktiskt. Aj, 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 aj. Easy. Efter den fighten kan du fan inte säga easy. Ja, det är, jag säger bara vad som
slog på min skäl. Aj, jag är full rur! Full! Easy, GG, easy! Fan. Den här banan, sådana här banor. I do not... Aj. Känner du sig rädd? Försvinn här. Försvinn från mitt liv. Okej. Nej. Nej, men vad? Varför får jag inte upp den? Det kan ju ha sina olika anledningar. Sluta nu. Boom! Aj! Varför kastar vi iväg vapnet för? Det som en liten grisig kno! Hey, we beat! Det här är inte bra. Det här bådar inte gott! Men båda är inte gott! Ah, jävlar! Jag behöver inte ens göra något. Nej. Du är en repris! Det här fucking banan är helt sämst. Du... Ja, precis. Det här är precis den här banan som är... Oj. Hejdå. Sådana här banor, du vet, när man inte kan stå på någonting utan man flyger ner i... Inte. I do not like this. I told you before, man. I told you. Ja, men ditt lilla pin... Penskrin. Aj. Aj. Oj, aj. Sluta nu. Åh! Jag körde den där rätt igenom hjärtat på det. Mm-hmm. Det är riktigt jävla illa sagt faktiskt. Don't you go breaking my heart. Hopp! Hopp! Nu ser inte du mig. Aj, vad fan händer? Aj. Det här är kaos! Det här är kaos, mannen! Kaos! Hjälp! Aj, men vad fan då? Jag drog med dig ut i intet. Nå, han ville ha en kaskelott. Kaka, eller? Tar jag. Den där är min... Oh. Aj, med sparkcykel! Ja, visst. De är så förjävliga. Förjävliga! Aj. Det är en whippet pistol. Det där är så mysigt tycker jag. Kolla, bara fjärde gången idag den här kartan har kommit. Det är helt underbart. Ja, men varför gör jag likadant där? Exakt samma som fisk. Stim. Stim. Aj. Du vart väldigt tyst där. Så här, jag koncentrerar mig. Aj. Tack. Hej, hej. Nej! Jag gjorde bort det. Vadå bort mig, din... Min vadå? Det där var mysigt. Du kommer aldrig få arbetet som en evil boss. Nej, varför inte då? Det är för du är inte evil. Evil can evil. Evil. Ah, oj. Hej då. Hej, hej. Jäklar. Nej, figgen. Ja, vad är det? Det gör det. Inte. Hoj! Nischkutt! Nischkutt! Ah, sådär. Mm, det satt där du skulle. Fick du en ökenarn rätt i trapphålet. Oh. Hej, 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 hej! Oj. Det här kommer sluta illa, aj. Det vet du. Ja, det vet jag också. Det är hoppet! Vilken jävla röta du har! Vad hoppet. Fan var det där? Varsågod. Hjälp! Hjälp! Avgrundsmålet. Hjälp! Varför jag? Jag kollar på dig! Men figgen, du är alltid gul! Du är alltid gul. Aj. Nej, jag slog i spagat! Jag slog upp dig i fucking hjul. Mina ben låser där. Aj, rätt upp i balkongmonster. Ah! Oh, la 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 la. Nu kan du få öga nära. Öga nära. Fan, sysslar du med? Jag är trött, Whippet.
God morgon! Nej, men fucking låt mig sikta med den här jävla hagelbrakaren idag! Oj, vilket vekt vapen. Hopp! Nej, nej, men sluta nu, vad fan är det här med de här hagelbrakarna? Hagelbrakaren, lalalalalalala. Ja, men... Tack. Nej, så sköt jag upp dig i fucking pistolen! Ja. Oh, rätt i pistolen. Nu skulle jag kalla det för en pumpa mer, men det är jag det. Ja, rätt upp i pumpa. Ajajajajajajaj. Bam. Kom inte hit. Du luktar skit. Det ögat. Du luktar... Nej! Åh, det kliar i ögat. Sluta kli... Åh, vad skönt. Färdig. Aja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 j. Vill du smaka ringwippet? Nej. Vägg. Hopp. Aj, fucking vägg. Det var great pain. Wow. Aj. Dö nu bara, är du snäll? Nej. Fan, vad skadar du gör då? Ja. Yeah. Aj. Så hoppar jag rätt upp i den. Vad är fucking dum huvud är jag? Den måste ha gjort ont. Nu vill jag se din hälsa också. Nej, vill jag. Har vi aldrig sagt förut. Laser! Get wrecked. Tack så mycket. Varför ligger jag med huvudet som att jag vill bli halshuggen med den? Jag förstår jag inte. Jag vet inte. Det var inte så att jag la mig redan out. Nej! Men! Nej. Nu lugnar du ner. Nej! Aj. Hopp! Vänta nu. Du tar 4 hagelskott, men vad kastar du på mig? En spottloska i ögat eller vad hände? Nej, det var ett svärd. Ett svärd och jag dör. Kallskuret. Fucking kallskuret, skärp dig. Ska han ta tillbaka hjärtat kallskuret? Det här är vidrigt. Jag kan inte dö på ett enda... Flismaskin! Nisku. Det var inte bra. Du vet, det där gjorde jag inte bra. Nej, det gjorde du faktiskt. Det är inte det. Hopp. That was your first mistake. Fucking shit. Ja. Yeah. Nej, men kom inte hit då, masken! Wow! Hjälp, gud! Han vill mig illa! Ja, jag åkte in i levern. Det gjorde du. Jag åkte in i spjutet. I njuren. Hej, kom med Whippets vänner. Hej då, Whippet! Nej, nu är jag in i lådan med dem! Nej! Nu är jag nöjd. Jaha! Nej. Lite svag i armarna. Hej. Ja, där. Ska vi en sista då? Jag tänkte att nu jävlar får jag gå till attack. Ja. Annars blir det illa. Hej. Hej då. Visst, vad är det? Vad ska jag göra? Ja, nu tack så bra. Det är inte många jag har fått idag. Nej, det är faktiskt inte. Jo, kanske. Och hej. Nej, vad fan tack. Gör jag? Hej. Wow, pure skill. Fy fan. Det är så jävla konstigt att inte båda dör på det där faktiskt. Nej. Alltså seriöst. Det där var illa. Det var mig. Nu. Upp. Hopp. Smissa. Upp. Aj. Rätt till. Vänta nu. Du var ju utanför där ett tag. Vad hände där sen? Nej, det okay, vet inte du heller. En sista nu då. Ja. Kära tittare, glöm inte nu. Det är ingen som ser mitt huvud. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni gillar det här. Aj. Ja. Glöm inte heller avsågar. Att... om ni inte redan gör det. Erkänn att du vill ha vinst och har vunnit de sista 4 här. Ja.
Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses imorgon och annat. Ska stänga av min jävla telefon här också. Ja, det kan du faktiskt göra. Ja. Vi ses imorgon! Hej då!